Om det inte är något mer så kör på, Jennifer. Stenen Yes. är din. Ska prova då. Får vi se. Men där såg jag ju mig själv helt plötsligt. Vad skumt. Ser ni det här som jag säger liksom? Loud and clear. Coolt. Så. Hej allihopa. Vad kul att se er i alla fall. Ser några av er åtminstone. Och tack så jättemycket för att jag får vara med och bolla med er. Det känns väldigt lyxigt. Och jag heter alltså Jennifer Schutzberg och jag är då programansvarig för barn och unga på Historiska museet. Och det betyder ju då att jag jobbar med programverksamheten som äger rum under helger och lov. Och det är då barnen kommer med vårdnadshavare eller fritids till exempel. Och jag träffar ju också barn inom ramen för skolverksamheten. Men där är det då min kollega Anna Wilson som är skolsamordnare. Det är hon som ansvarar för det. Och idag så tänkte jag som sagt gå igenom vad vi kallar i huset för coronaplanen. Och det är alltså en tillfällig plan för programverksamheten på Historiska. Och det gäller alltså under coronakrisen. Jag tänker att jag kommer att berätta utifrån mina tankar och upplevelser. Lite grann om hur den kom till och vad som har funkat bra och vad som hade kunnat funka bättre. Och så tänker jag att efter det så öppnar vi upp så, för samtal som Larsson. Gud, jag kommer att dricka lite under tiden. Jag är lite så här halvkrasslig och sitter också hemma som många andra. Just för att jag tänker att det är liksom många av de här tankarna som flera av oss brottas med. Så att jag är jättenyfiken att höra alltså hur ni jobbar också. Och jag vill också inledningsvis säga att den här planen som ni har fått, det är ett arbetsdokument. Och den är lite rörig och jag skrev det för att vi skulle ha ett ramverk att utgå ifrån. Men den här planen är ju långt ifrån färdigt och vi är ett helt gäng som består av pedagoger och kommunikatörer som jobbar tillsammans med det här. Och några saker har ändrats under den här tiden och andra saker har tillkommit sedan det skrevs. Men jag tänker att jag gör så här. Jag vill liksom att vi spolar tillbaks tiden lite grann. Till den 11 mars. Och det är alltså ungefär 5 veckor sedan. Och det var då som WHO deklarerade då att covid-19 var en pandemi. Det är också samma dag som den första personen i Sverige dör av det här viruset. Det är alltså bara 5 veckor sedan. Några dagar senare så fattas ett beslut av SHM samordningsgrupp, alltså Statens historiska museer, att myndigheten tillfälligt ska stänga alla museer inom myndigheter från den 20 mars till och med den 21 april. Och Historiska är ju då ett av de här museerna som ingår i myndigheten, så det här beslutet gällde ju då oss. Och i det här beslutet så fanns det också en punkt som innebar att vi behövde ställa in alternativt skjuta fram programverksamheten som skulle äga rum under den här tiden. Och det här är också någonting som flera av er känner igen från era verksamheter då. Så att när det här händer så kontaktar jag min chef som heter Kathy. Och jag kontaktar henne eftersom en av grejerna som jag gör inom ramen för min tjänst är att jag jobbar med bemanning och schemaläggning av de pedagoger som jobbar helger och lov. Och det här hände ju då strax innan påsklovet. Och nu skulle vi liksom ställa in programverksamheten och vi skulle inte heller ta emot skolklasser. Och vi tar emot liksom skolklasser varje dag, flera stycken om dagen. Så det är väldigt så här, visningsintensiva tjänster. Så att våra pedagoger behövde helt enkelt andra arbetsuppgifter under den här perioden då. Och när jag ringer då till Katti så lyfter hon upp då önskemålet om att arbeta med digitalt lärande. Och då dyker ju de här idéerna upp om att vi kanske skulle kunna använda oss av Skype för att ha skolvisningar och kanske producera material för sociala medier under den här perioden. Och flera av våra systermuseer jobbar ju redan med det här på ett jäkligt bra sätt. Alltså både genom Skype-visningar för skola, några jobbar med poddar och sen så finns det ett museum som har ett väldigt populärt Instagram-konto. Så att vi tänkte liksom att men det här är ju så jättebra tillfälle för oss att lära oss av dem.
Och också så här att göra någonting som jag velat göra väldigt länge men liksom inte riktigt hunnit med. Och vi insåg ganska snabbt också att det här behövde ju samordnas. Och utifrån det här samtalet så funderade jag ett tag och så skrev jag ihop det här utkastet då som jag fått. Och så bollade jag det med Katti och sen så sjösattes den. Så att det här är liksom så här 5 veckor sedan. Jag tycker att det är så bra att lyfta det för att i alla fall för mig så känns det som att det har gått en evighet från det här satt igång. Men vad innehåller då det här dokumentet? När jag började kika på det här sen när Lars frågade om jag kunde berätta lite om det så tittade jag på dokumentet igen och nu när jag tittar tillbaka så är det liksom det är jättemycket rubriker, lite så smårörigt, men det den innehåller i alla fall, det är liksom en bakgrund till beslutet. Det innehåller också vilka omprioriteringar som vi har behövt göra under den här perioden då. Och det handlar ju då främst om deltidspedagogerna och programansvariga. Och vi är då 4 stycken programansvariga hos oss. Så att utöver mig och Anna Wilson som jobbar Liv Kolker som programansvarig för vuxna. Och Filip de Croix som programansvarig för religion och livsåskådning. Så att under den här första perioden så jobbade vi väldigt mycket med att boka av skolor och boka av föredrag eller boka om och prata med samarbetspartners och också lägga ramarna för vilket typ av innehåll det digitala materialet skulle ha dem. Jag definierade också resurser utifrån vad vi hade liksom att jobba med och dels så lyfte jag då personella resurser i form av pedagoger då, som ju jobbar med innehåll, kommunikatörer. Vi har antikvarier också som brukar vara sugna på att jobba med sånt här. Och där så lyfter jag också just det här med att vi är då en matrisorganisation. Vilket innebär att vissa av de här funktionerna finns inte alltså direkt i huset på det sättet. Utan de, till exempel många av kommunikatörerna och antikvarierna, de jobbar ju liksom med olika museer och även fotografer gör ju det. Så att det här var någonting som vi behövde tänka på då, att det fanns liksom begränsade resurser. Och många skulle ju då jobba hemifrån också då. Så att det här var ju också någonting som vi behövde tänka på. Inom ramen för resurser så lyfte jag också upp teknik. Och det är också så här lite roligt när man tittar tillbaka för att jag har skrivit att i princip att det är så helt lugnt därför att alla har mobiltelefoner och det är bara filma på och så köper vi lite stativ så blir det bra liksom. Och det kan jag säga inte riktigt har varit så. Jag återkommer till det här senare. Jag lyfter också ekonomin förstås. Ekonomin är okej. Okay. Men vi har ju då ett stort bortfall av intäkter på grund av inställda skolprogram till exempel. Och även event som vi brukar ha i huset. Så att det var liksom de resurserna som jag listade där. Och eftersom det här handlade då om en plan i en ganska ovanlig situation så tyckte jag att det kändes ganska viktigt att definiera hot och möjligheter. Och då börjar jag med att definiera hoten eftersom det är ju den tråkiga biten. Så börja med det här liksom. Och det här är ju något som man brukar göra i projektplaner ju. Men just nu så var det faktiskt lite annorlunda hot än vad jag är van vid. En av grejerna som jag tog upp var ju då förstås hälsa. Många var faktiskt sjuka hos oss då. Och då var man antingen så helt sjukskriven. Eller så var det lite som jag att man uppvisar symptom och så bör man hålla sig hemma liksom vid minsta lilla. Och då jobbar man hemifrån. Att arbeta på distans under en längre period är ju liksom också ett hot och också väldigt mycket för oss då som är ju pedagoger och möter barn och unga hela dagarna. Det är liksom svårt att få tillgång till material och till samlingar. Det blir svårt att filma. Och att producera i det museala miljön. För att det är det som är liksom vårt hem så att säga. Och att jobba hemifrån innebar ju också delvis nya sätt att jobba på. Liksom. Vi är så himla vana att ha så fysiska möten. Så att hela den här Teams-grejen och mötesformer och vad det är som gäller och chatt och sånt där. Det tog ju också lite tid att göra. Liksom.
En annan hot som jag också såg var liksom just det att arbeta på plats. Därför att till att börja med så var det ganska få pedagoger som var på plats. Och då var ju liksom hotet att många skulle dra i dem för olika saker eftersom de var där, så att säga. Så att de riskerar att få ganska så här, hög arbetsbelastning. Sista hotet då, som jag kunde se då, var just det här med oro och ovisshet faktiskt. Och det har jag aldrig någonsin skrivit in i en projektplan på det sättet. Men det är ju så att vi befinner oss faktiskt i en krissituation. Och det påverkar arbetstakten hos folk liksom, och hur man jobbar och vad man gör och hur man reagerar helt enkelt. Så att utifrån de här olika hoten som fanns så kändes det väldigt viktigt att lägga sig på en rimlig nivå. Och det är ju också så här, vad är en rimlig nivå? Att liksom just att ha i åtanke att så här, vi kan ju ha tidplaner, men de kanske inte kommer att hålla och det är okej. Och också just det här att vi hade ju begränsade resurser. I vanliga fall så producerar vi pedagoger innehåll. Och om det är innehåll som ska ut i filmform eller ut i sociala medier, då får vi oftast hjälp då av våra kommunikatörer som fixar det. Men just nu så hade ju de häcken full också med att de prioriterar och jobbar liksom med sitt. Så att, man märkte också liksom att det fanns ett behov för oss pedagoger att lära oss nya saker. Sen så möjligheter, det är ju kul. Det måste man ju se. Vad kan vi liksom göra under den här perioden? Hur kan vi tänka? Det var ju då det här med att alltså, kunna producera material som når människor i hela landet. Och kanske i bästa fall nå nya målgrupper. Och det här är ju då en del av vårt uppdrag. Och det är något som verkligen är definierat som mål. Och det finns i vår verksamhetsplan. Så att det här kändes som att så här, men det här är ju så här guldläge att testa nya sätt helt enkelt att nå folk på. En annan möjlighet var ju liksom att vi nu fick tillfälle att fortbilda oss inom digital teknik och kanske göra egna produktioner. Och det kanske skulle leda till att vi kunde göra det här lite snabbare framöver och kanske lite billigare också. Som jag sa tidigare så är vi vana att producera innehåll, framförallt för fysiska besök. Och skola har ju jobbat med digitalt innehåll och gör det nu också inom ramen för ett annat projekt. Men då lämnar vi liksom det tekniska till andra. Så det är liksom vad vi har varit vana vid. En annan möjlighet som fanns då var ju liksom att kreativiteten sprutade. Det fanns hur många bra idéer som helst och jättestor lust i gruppen bland många. Det här var ju liksom också ett möjlighet att skapa arbetsglädje i en situation som kanske kändes svår. Så att det var liksom de möjligheterna som vi... Ursäkta Jennifer, kan du ha lite koll på klockan? Tack. Ja. Jäklar vad snabbt det går. Se där. Vi har också prioriterat målgrupper och då kör jag lite snabbare här så vi snackar lite, det är mycket roligare. Då har vi liksom pratat om målgrupper och där så har vi liksom en inriktningsplan där vi har vissa målgrupper som vi ska fokusera på. Och vår huvudmålgrupp är ju barn och unga inom skolan. Så att det var givet. Och sen så nämnde jag också just det här med att vi skulle försöka nå människor ute i landet, alltså i hela landet. Så att det här var också en definierad målgrupp i det här. Och under tiden som jag skrev det här så tänkte jag också på det här med FNs barnkonvention, att det numera är ju faktiskt lag. Och jag funderade lite grann på så här, hur ska vi uppfylla det här nu under den här krisen? Och då är det ju som så att
det var ju många barn som var hemma liksom också under den här perioden. Så att jag la faktiskt till målgruppen barn och unga, alltså fritid. Så att det blev de här tre målgrupperna. Sen så behövde vi också prioritera så här, vad vi skulle få ut. Och då började vi hade möte om det här där vi kom fram till att vi ville pusha redan befintlig material till att börja med. Vi har ganska mycket material som är digitaliserat. Vi skulle använda oss av befintliga resurser. Dels för att vara lite rädda om ekonomin, men också för att se till att vi ville lära oss saker, pedagoger. Och också när om och när vi producerar nytt så ska det vara användbart även efter corona. Men vad hände sen då? Jo, det var ju det som hände sen var ju liksom att några av de här hoten gjorde ju sig påminda liksom när vi satte igång. Det här är ju liksom en provisorisk plan i en krissituation och jag tänkte bara lyfta så här att gemensamt för ett kristillstånd är att de drabbade upplever att tidigare erfarenheter och förmågor inte räcker till för att hantera situationen. Så att det finns lite olika saker som händer med människor under en kris. Det kan bli att man blir så handlingsförlamad för att man ältar det som händer. Så att man har liksom svårt att jobba och koncentrera sig på det. Man kan bli irrationell så att man prioriterar fel och agerar utan överblick eller plan. Och man kan fokusera för intensivt på lösningen, vilket innebär att man glömmer bort att informera eller delegera. Och man kan så här växla mellan de här två. Jag kan säga att jag själv har gjort det under den här perioden. Så att ja, det här händer liksom också i en arbetsgrupp och man kan så här hamna i de här olika situationer, olika i gruppen liksom. Så att utifrån det här, jag hoppar lite så att vi är med Lars. Så är det lite saker som man har lärt sig då. Det ena då är att kommunicera på olika sätt och i rätt ordning. Och det här känns ju som en så här självklar grej, eller hur? Men jag tänker att så här, om vi tänker på föregående slide så blir det liksom inte riktigt det. Därför att jag upplever att vi ville så här agera ganska snabbt och körde på. Och jag tror att man behöver liksom kommunicera saker på olika sätt och i flera omgångar. Så att vi har behövt jobba väldigt mycket med olika mötesformer nu, olika konstellationer. Och liksom så här, hur vi kommunicerar till exempel med varandra. Om man har möjlighet att göra det från början så tänker jag att det är bra att börja med kompetensutbildning. Och kompetensutveckling. Som jag sa förut så hade jag skrivit till exempel att det här med tekniken kändes ganska enkelt. Att det var bara att köra med mobiltelefon och sen så var det klart. Liksom. Att vi tänkte också att vi hade ju redan massa innehåll för skolverksamheten som vi bara egentligen behövde spela in. Men sen när vi började så märkte vi också att vissa former funkar inte med viss teknik. Så att vi behöver tänka om. Så att vi liksom har jobbat en del med det. Och sen så har vi också lärt oss, bland annat av Sara som pratade här förra gången, om tips för att liksom, tillgängliggöra skolprogram digitalt. Så att där så har vi ändrat lite också. Allt tar längre tid. Det här är liksom det som man landar i hela tiden. Just det här att det här var ju en av hoten som var definierade, men ändå så känns det som att man hela tiden vill att det ska gå lite snabbare än vad det gör. Så att man måste påminna sig hela tiden om att det bara har gått 5 veckor, vi liksom har ställt om, många har varit sjuka och det tar tid att lära sig nya saker och speciellt i en oviss situation så gör det ju det. Så att det är okej att det tar längre tid och att man måste liksom vara lite snäll mot sig själv. Sen så just det med att våga fatta beslut, att så här, om man så våga testa, våga köra och försöka hålla sig till planen.
men ändra vid behov. Och där så hade jag bland annat skrivit att materialet som produceras ska kunna vara användbart även efter corona. Men det ställer ju ganska så höga krav på produktionen. Ju. Alltså när det kommer till bildkvalitet och ljud, ja, framförallt bildkvalitet då. Och det gör ju till exempel att möjligheten för att köra inslag i sociala medier försvinner ju. Liksom. Och det skulle kunna göras så ganska snabbt och ganska enkelt. Liksom. Och också möjligheten att möta barn här och nu, om man liksom har så för höga krav på just tekniken, så blir det istället ett hinder för det som faktiskt ska göras. Liksom. Så då hörni, jag tänkte att jag avslutningsvis ska köra den här, egentligen så är det här någonting som kallas för en kriskurva. Och den beskriver lite grann så här vad som händer i en krissituation, alltså hur folk och organisationer reagerar när det händer. Ursäkta Jennifer, jag bara bryta in. Om ni har möjlighet, vi har inte så många minuter kvar nu på hela. Om ni kan och vill så kanske vi förlänger lite grann så vi har lite tid för frågor och diskussion. Är det okej mer om vi gör det? Jag har full förståelse om ni behöver springa vidare. Det ser ut som folk smånickar lite grann. Det är okej. Jennifer, du kan ju avsluta. Ja. Nej, men alltså, anledningen till att jag tar upp den här är ju liksom att ja, men det händer ju så här olika saker med oss. Och så här, dels är det ju det här med chock eller förnekelse, ilska, köpslående kommer sen, sen kommer depression och acceptans. Men det som jag är lite intresserad av är liksom det här sista, så här, nyorientering. Jag funderar lite grann på vad det här betyder för oss som arbetar med museipedagogik. Liksom vad kommer att bli vår nyorientering efter den här krisen? Liksom? Hur fortsätter liksom den här planen för oss på historiska till exempel? Kommer det att utvecklas till att bli någonting annat och vad i så fall? Och där, hur ser det ut för er? Liksom? Ser ni liksom att museipedagogers roll kommer kanske att förändras något efter den här krisen. Så att lite så har jag tänkt. Liksom. Jag har varit lite intresserad av vad som händer liksom, när man lägger om på så kort tid. Och, ja, men så här, hur ska man prioritera? Och, ja, så. Så att med den här nyorienteringstanken så tänker jag att jag avslutar nu. Så kanske jag kan få höra lite grann era tankar också. Det är jag nyfiken på.